Hej på er och välkomna till ännu en ny video. Idag blir det lite hemmafix. Som ni såg har jag planterat lite. Och ja, men det var pelletbladsticklingar som jag planterade. Nu tänkte jag ge mig på att plantera ljung, som var en annan grej jag köpte, så jag ska vara ute. Och jag tänkte ta bort det här popcorngräset som jag planterade i somras, för det är ju helt ruttet nu. Men så här blev det. Här är min favorit, som det kommer en stickling av. Den här vet jag inte vad det är för någon. Vi får se om den tar sig, för den har stått för lite. Vi har den och den. Varifrån? Ett. Mamma. Pappa. Ett, två. Okej, oj! Och så måste jag städa. Här ser ni dem. Sen köpte jag typ pumpar, det var typ 3 för 10. Det är fint att ha i. Och lite ljung. Det blir inte svårare än så. De här har ändå blivit så stora och fina. Medan det här bara blev, kan vi se, smala. Ah, ja, bortskare. Och jag vill inte ha det här igen. Alltså, jäkla varmt det ska vara. Jag har planterat lite. Alltså den här dagen började ganska sent. Men alltså jag var så seg och trött i morse. Så ja, jag kom igång ganska sent. Men nu har jag planterat i en krucka på framsidan. Det är 2, en i dörren och en som vi har haft lite dahlia i. Och en kruka här vid garaget. Jag måste köpa fler utväxter. Och då funderar jag på att köpa stora ljung i, ja men i typ de andra 3. Och så vart lite blandat i en. Jag tror det kan bli fint, men jag tänker inte filma det. Det känns som att det räcker med plantering nu. Men jag har fått lite gjort i alla fall. Och sticklingarna har fått krukor, så de får stå i dem tills de har. Alltså, en sak har jag inte lärt mig. Jag har backkamera. Men stod en traktor där som jag körde på. Det var därför ni flög ner på golvet, för jag ska flytta på den där plasttraktorn. Ja. Jag tänker inte klippa bort det här. Jag orkar inte. Nu gör vi ett nytt försök. Vi ska se. Ingenting i vägen, inga cyklister, inga barn, inga bilar. Nej, men jag tycker faktiskt det är fint att plantera höstblommor på hösten. Som vårblommor och sommarblommor och ja, men lite sånt. Och det tror jag de flesta gör som bor i hus. Jag funderar på om jag faktiskt ska gå en floristutbildning, för att jag tycker det är himla kul med växter och blommor och ja, med odla grönsaker och allt sånt här. Nog om det. Har jag sagt förresten att jag är på väg till McDonalds, för jag har ingen aning nu, så jag kör på den för andra traktorn. Jag kan säga att det inte är första gången jag kör på någonting. Häromdagen. Alltså jag orkar inte. Alltså det jobbigaste nu är ju att fläkten har flåsat på. Så jag vet inte om det värsta flåset är det jag spelat in. Jag orkar. Nu jag ska göra någonting dubbelt. Alltså det blir så här. Och ni får se det, för jag tänker inte klippa bort allt det här. Aldrig. Men jag kanske ska fixa någonting bättre som kameran kan stå på i bilen. Oavsett, har jag sagt det på McDonalds och ska köpa lunch? Nej, det har jag inte. Men nu har jag nog det. Nej, jag vet inte. Vi ses hemma. Hej. Hej. Kladd Maja.
Varför kladdar du så mycket? Nej, inte så. Usch. Ja, det är snickar. Jag har glömt att berätta en sak för er. Inte för dig. Jo, jag har glömt att berätta. Nej, jag har inte glömt att berätta, men Lycka har blivit blöjfri sen senaste vloggen. Du har inga blöjor, eller? Nej. Nu är bara processen som gäller. Hon är jätteduktig på att gå på toaletten och kissa och bajsa och allt man gör där. Vad ska du ha för trosor då? Jag tänker inte filma nu för hon har inga känner någonting. Gudbrun, ja. Åh, glansig. Välj ett par trosor. Det spelar ingen roll vilka du tar. Alla trosor. De här kan du ha. Nej. Vad ska du ha för trosor då? Elsa, andra trosor. De här är fina. De här med lila fjärilar. Jo. Ta dem. Nej. Det här med att välja trosor är inte alltid det lättaste. Välj ett par trosor. Ska vi se om vi hittar på byxor då? Ja, och klänning. Elsa, andra byxor? Ja, och klänning. Inte klänning. Det blir så svårt när du ska gå på toaletten. För klänningen hänger ju ner i toaletten. Så, nu tar vi på oss trosorna. Ja, nej. Mamma! Sten-påse! Ja, och nu vill Lycka köra sten-sax-påse. Ja! Okej, sitta. Sitta ner då. Ni ser mig. Nej, så här. Änta. Så, okej. Okay. Sten-sax-påse. Fångar du mig? Ja! Sten-sax-påse. Åh, jag tycker jag känner mig. God morgon på er. Alltså, nu är det ju måndag morgon. Det andra spelar vi in i lördags, eller jag. Igår söndag så tog vi det bara lugnt, umgicks och lite sådär, för att sen skulle ju Ronja hämta sin pappa eftersom det var skola och sådär idag för henne, eller lakan. Och så kommer hon på fredag igen. Jag måste säga att det är en väldigt fin höstdag ute idag. Äntligen tagit en skön dusch. Idag blir det inte att göra sig i ordning alls mycket. Jag orkar inte det. Alltså jag försöker ändå varje dag, alltså för min egna skull, men försöka gå upp vid 6:30, ta en dusch och sen om man slänger på puder, mascara och fixa brynen. Just för att jag trivs med det och jag känner mig piggare. Och det här med håret, alltså jag kan ju inte göra några snygga frisyrer och det stör mig. Mamma måste träna, eller hur? Mm. Jag vill kunna göra så här utbakade flätor på mig själv och lite så. Nu fick det bli en vanlig tofs idag. Ja. Ja. Man behöver inte ha så mycket mer. Jag ska bara vara hemma med dig. Ja, jag gör det här mycket. Så. Och jag gillar inte att ha tofs för mitt ena. Det ser klokt ut. Det blir så idag, för jag orkar inte. Är du färdig med tandborsten? Orkar. Nu ska ni få se det rummet jag måste ta tag i. Alltså, oh my god, så här brukar det inte se ut.
vet ni. Och jäklar. Den här vloggen blir också lite sådär. Jag ska inte ursäkta mig, för att när man har barn och man vill få ihop det och så går det inte som planerat, så blir det så. Och jag vill ändå få ut alla vloggar till er i alla fall, oavsett om de blir toppskick som alla andras videos, så känner jag att jag vill ändå få ut dem. Och det jag vill förmedla också är att allting är inte perfekt och allting kommer inte bli perfekt. Så är det. Men jag hoppas att ni gillar det i alla fall. Och ha det bäst länge, så ses vi snart igen. Hejdå!